Dualdi Gaming Extra. Ja, hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen och Cosmos. Tasty Planet, let's go. Oj, hej hej. Jag tänkte ju först att vi skulle diskutera resultatet av amerikanska presidentvalet. Nu är det nämligen så att jag var tvungen att göra annat. Så att det här blev förinspelat, så att valet har inte skett än. Sånt som händer. Kan ta den nästa gång kanske. Åh, det är Ross 154 är tydligen en stjärna. Vi ska hitta stjärna. Åh, jävlar. Okej, det är jättelite tid. Mamma Mia, pizzeria. Hallå, hallå, hallå. Fatta vad stora vi är dock. Nej, det här kommer vi inte klara. Restart, okej. Måste hitta den där stjärnan. Alla står ju still liksom. Rymden är ganska stor. Vi har så 2 gigameter. Eller vad kan det vara? Där hade vi Sirius B. Och så hade vi en liten där. Och där hade vi Ross. Hade vi någon liten plutt här också? Alltså snälla. Hallå. Hallå. Jag måste ju lära mig ordningen på de här för att kunna ta de här. Alltså vart ska jag? Mamma! Där dog jag också. Det var ju jättedumt att åka in i en stjärna. Retry. Okej, Sirius B. Det var här nere va? Yes. Thank you. Det var en vit dvärg antar jag. Och här har vi en röd dvärg. Nu kommer inte jag riktigt ihåg vad som är vad där och varför de är som de är. Om jag ska vara ärlig. Men det har ju med densitet. Ja, men idiot tratt. Okej. Japp. Nej, men det har med densiteten att göra hur gamla de är. Typ. Den där skulle jag vilja ha. Jag dör väl då? Ja, det gör jag. Okej. Det var ingen pil där, jag såg. Men jag var tvungen att testa för att jag hittade ju tydligen inte den tratten som är tratt. Den tratten som vi ska ta, liksom. Rymden är ju så stor. Och jag är så relativt liten. Och allting är, tack så mycket. Wolf 359. Så, Barnard Star. Där har vi Proxima Centauri. Det är väl typ en av de närmaste stjärnorna. Som finns. I och med Proxis tänker jag att det är nära. Ah! Ross. Hallå. Åh. Men hallå, alltså gud vad stressigt. Alltså fan hans moster du, Bosse Lasse. Och man måste nästan lära sig ordningen och helst inte missa så där. Nu ska vi se, nu glömde jag redan vart den där är. Men den var här uppe någonstans va? Där hade vi den. Så, och så ska vi ner här. Tack. Och så hade vi dig. Och sen undrar jag vart nästa grej är. Där hade vi Ross. Jag är så stressad. Alltså hur ska man klara den här? Där Lalande. Och så har vi okej. Nu jädrar bussar, lassar, övriga damer och herrar och trattar. Hopp, koncentration. Den ska vara på topp. Så. Och sen ska vi hit. Så. Och sen skulle vi hit. Så. Och så ska vi hit upp va? Nej. Fan. Nu slösar vi tid. Nu glömde jag bort. Alltså jag måste nästan rita ett diagram. Så här, bara vart ska jag? Hallå. Jag har glömt vilken jag skulle ta där. Och sen var det här uppe eller? Nej men nu trattar jag iväg mig. Åh idiot. Jag blir så förbannad, du. Pa. Så. Och sen dig här. Så. Och sen dig här. Smask. Och dig där. Och sen, vad hade vi sen då? Åh, det var en blå, va? Ja, den blå. Eller vit, kanske man ska säga att den är egentligen. Den ser blå ut, men... Hallå, rymden. Så den här gamla mustratten. Vi slösar ju för mycket tid. Alltså det är helt sinnessjukt vad dåligt. Det här blir bara nöta liksom. Men vad fan.
Plöpp. Retry. Den kan vi nu. Så, och så var det väl här, va? Tack. Och så tillbaka. Där tror jag vi har den som jag letade efter. Så. Kan det vara så? Nej, det är inte. Ah! Det måste ju liksom gå som ett klockspel det här för att kunna fungera. Där hade vi en. Oh. Där hade vi något. Thank you. Nu då. Åh, du stressar mig så mycket, spelet. Jag hatar dig, spelet! Fan! Så jävla sladdjävel. Så. Det är så här, så fort man börjar söka för mycket, då bara, nej du, det där är inget bra, ser du. Så, och sen är det upp dit nu. Nej, det var det inte. Åh, vart var det? Nu, åh, det är så jobbigt när man glömmer bort saker. Ja, nu tar vi det bara lugnt och ser vad nästa, så vi kan liksom, lugnt, försiktigt. Det är inte så mycket objekt, det är mer där att man ska ta dem i rätt ordning. Okej, det är upp först där. Och sen är väl ner här då. Yes, dang. Okej. Okay. 1, 2, 3, kör! Åh, det där var inte bra. Missar tid, vet du. Det är inte bra, alltså, Bosse. Så. Och sen är det väl upp här. Nej, det är inte där. Helvetes tratt. Så, och sen är det tillbaka här. Så, och sen var det väl den gula här nere då. Där. Och så upp här. Åh, hej. Och så dig. Tack så mycket! Gud, vad stjärnor vi åtade. Nu äter vi mer stjärnor. Det är en massa svart. Ja, men hörru! Tar det lugnt. Åh. Och sensen är ju superhög. Men det är bara för jag har ställt in det på det. Det var ganska tråkiga banor faktiskt. Vad händer då med en stjärna till slut när den dör? Jo, en stjärna generellt, nu säger jag generellt för att jag är lite osäker. Den tar ju då helium och genom fusion omvandlar till, nej jag säger väte, som omvandlas till helium. Och då ökar densiteten. Det säga, alltså om du tänker 1 kilo bomull och 1 kilo bly. Båda väger lika mycket, men då har ju då bly en högre densitet. Alltså tätare massa. Och ett svart hål har ju så här superdensitet, så att säga. Alltså det är liksom, man vet ju inte riktigt, men ingen har ju varit i ett svart hål liksom. Men ja. Men då ökar ju också gravitationen i och med högre densiteten, och det är därför då svarta hål suger i sig massa, vad heter det? Himlakroppar. Så, nu har vi inte mycket kvar här och det är 17 sekunder kvar. Hallå, är det något kvar här? Hallå, ja, jag är stressad. Hallå, jag är så nära nu ju. Vad vill ni mig? Era elakingar. Den här kan inte vara så svår egentligen, utan det gäller att dammsuga liksom på ett effektivt sätt bara. Så egentligen ska vi gå. Nej, men du, okej, så där fick vi inte göra. Idiot. Så. Vi ska gå ett håll så vi inte liksom trattar runt som en idiot. Vilket var för sög sen, sa det, undrar jag också, du. Jag är i sikte som en gammal sko. Vet ni hur dålig skor siktar? Så dammsuga kosmos. Bort med alla stjärnor. Så
försöker göra det lite vad heter det, metodiskt, så jag slipper leta efter de här sista små trattdelarna liksom. Men det är ju lättare sagt än gjort. Så åker vi här. Dunk. Det är jobbigt när man inte ser så mycket heller liksom. Och nu då liksom, vad fan. Nu tycker jag att jag har liksom dammsugit det mesta. Det är så här, det fattas någon trlutt, liten plutt säkert. Och vi är 10 sekunder kvar och så här. Åh, det är en lilla gråa blob. In i ett svart hål med den nu. Nu struntar jag i det. Ah, det var ju det. Brrrra, idioter. Okej. Ja, men idioter. Varför kallar du idiot? Ja, men därför det är så här dumma beslut. Papara. Det var ju någonting där liksom. Åh, hej. Så. Ta det lugnt. Andas nu. Och det, när jag blir så här stressad då blir det så här, då är det svårt att tala om saker. Även om jag skulle vilja tala om saker, så är det ju liksom svårt. Det var någon som skrev så här, just det, gällande Hillary Clinton, att var hon som startade Syrienkriget. Nej, det var det inte, utan det som hände var att i Syrien så var det extrem torka. Det gjorde att bönderna, de tänkte, vi drar till stan istället för att se om det finns jobb där så vi kan överleva. Det som hände då, det blev att det blev alldeles för många människor och alldeles för lite jobb. Och det skapade frustration då vad heter det? Al-Assad som han heter. Det var någon soldat som sköt någon. Och, jaha, tack du. Och då det liksom sparkade igång så att massa rebellgrupper vaknade till. Bland annat då en grupp som heter IS som först ville vara hangarounds till Al-Qaida, men Al-Qaida bara ni suger. Åh, jävlar. Okej. Fan, det här är ett svart hål alltså. Så bara suger in allting. Man vet inte riktigt vad som händer i svarta hål. Det var en kille, Al-Baghdadi kallades han. Han var egentligen kriminell. Men han bara, ja men jag ska bli religiös tok istället. Och då blev han i fängelse. Och skapade då det som blev Islamiska staten. Sen då så sa, vad heter det, USA, nej men det där är inte så farligt, det är lugnt. Det är lugnt, sa de liksom. Det visade ju sig att det inte var så lugnt. Då kunde då Islamiska staten på rekordhastighet liksom expandera, ta väldigt mycket yta, få mer anhängare och så vidare va. Och det var så aj fan. Det var så det gick till. Så att, jag menar där, att varför skulle Hillary Clinton vilja ha ett krig? Och hon var ju utrikesminister och var ju liksom, hade inte liksom den makten att bara, nu ska ni ha krig. Sen är det ju så att både USA och Sverige har ju gett vapen till exempel kurdiska grupper. Och sen då om de förlorat en strid så kan det bli så att man lämnar vapen efter sig. Det vill säga att man flyr. Och då får ju då motståndarna tag i de här vapnena. Det som också hände var ju det att USA drog sig ur Irak. Och det skapade också ett vakuum som IS passade på att använda sig av. Och USA då, istället för de tyckte att det är för dyrt att frakta hem till exempel jeepar och vissa tanks och pansarvagnar och olika sånt. Så att det tog ju IS hand om. Och blev också vapenmässigt starkare. Det var ju då en anledning till också att de kunde växa starka. Men liksom det är så här, ja. Och så, just det var samma person skrev så här, SD stöder inte alls Ryssland. Ja, fast då kanske man ska kolla på SDs historia här senaste åren, där SD har haft täta samarbeten med ryska propagandakanaler. De har även täta samarbeten med, ja, eller de har haft inom sin organisation då folk som har en Rysslands koppling. Och det har varit lite konstiga affärer och så här.
Och det är liksom bara att se på till exempel Vänsterpartiet som har liknande. Så det är intressant då, det kanske jag nämnde då, att de två extrema partierna i Sverige, båda två gillar Ryssland. Väldigt intressant, tycker jag. Och de hatar ju varandra, de här två partierna. Så att, ja, men idiot! Men det är lite udda det där med vissa så här politiska saker, för att om man tar amerikanska presidentvalskampanjen där Trump då fokuserar fortfarande på de här e-mailen som Hillary Clinton då tappade bort eller hittades av WikiLeaks. Och alla utredningar visar på att det var ingen fara på taket liksom så. Det var klumpigt, ja, men det var liksom, det var ingen fara. Men det skiter man i. Och man skiter i till exempel att Trump, han står åtalad för liksom sexuella trakasserier, för liksom bedrägerier och grejer. Det är ingen liksom så här amerikansk media i alla fall som har tagit, fisktratt som har tagit upp det. Så det är väldigt intressant ur så här nyhetsgrej. Och då kan man börja spekulera i varför är det så. Det vet inte jag. Men sånt är lite udda. Och vi får ju hoppas nu att nu när ni ser det här att Hillary Clinton har vunnit, för att det är så här, skulle om vi säger det, om jag satt så här, skulle ni tycka att det var en bra idé att jag hade hand om alla kärnvapen i USA? Det tror inte jag. Och det är i princip så Trump är. Han är ju som ett stort barn. Att säga någonting emot honom, då blir han jätteförbannad liksom. Och rantar på Twitter. Hans stab, det vill säga de som är anställda av honom för att hjälpa honom med hans politiska grejer, de har ju sagt så här: vi tar ditt Twitterkonto för du får inte twittra mer. Det visar ju lite så här, om man inte kan, som Obama sa det, att om man inte kan hantera Twitterkonto ska man nog inte hantera kärnvapen. Vilket känns ganska logiskt. Jag menar, ja, Hillary Clinton är inte världens bästa. Hon är ju verkligen så här yrkespolitiker och gör allt för att få makt så. Men jag har ju hellre en sån än en galning vid rodret på en av de mäktigaste länderna i världen. Men sån är jag. Alltså, jag vet inte hur ni tycker. Da-da-da-da-da-da. Vi ska se om vi klarar det här trattet nu då. Det handlar ju liksom om att inte vad heter det? Krocka med det svarta hålet egentligen. Det känns ju som det som är det jobbiga. För jag är över hälften nu, 3 minuter kvar. Så ta så mycket stjärnor som möjligt som bloppar i. Nej, men i. Ja. Ska vi försöka en gång till? Nej, vi gör så att vi stannar här för idag. Åh, vi försöker mer nästa vecka. Jag får tacka så mycket för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp. Och om ni inte prenumererar, gör gärna det. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej!